I dagens avsnitt av Originalen på stan så träffar vi Roger och Jenta. Roger berättar om att trots att han har sovit i soprum har han nu blivit rånad de sista två nätterna. Sparkad i huvudet så att han har fått epilepsianfall. Och Jenta berättar om att polisen har tagit honom, kört iväg honom flera mil ut. Tagit allt hans dricka och bara lämnat honom i bussen. Det var bara fyra steg. Men det här soprummet som du sa att som du sov i så det var trånade i natt. Var det, är det någonstans i närheten här eller? Nej. Det är samma gata. Det är Lundgatan. Samma gata där det ligger. Ja. Sen går du över gatan där. Ja. Den där. Sen kommer du till garage. Ja. Sen första dörren. Där. Lundgatan. Men har du inget annat ställe som du kan försöka? Jag har massor med portar jag kommer in i. Ja, för att så inte... Men tydligen så följer de efter mig. Och så. Ja. För jag sov där två dagar i rad. Och de har rånat mig två dagar i rad där. I förrgår vaknade upp med att han stod och sparkade med huvudet. Herregud. Jag vet det. Tredje sparken jag fick i huvudet. Ja, jag skulle precis se, jag kom så här, snälla lägg, sen svimmar jag. Ja. Eller krampar jag. När jag vaknar till liv så är idioten fortfarande kvar. Och så är jag tänker inte sparka huvudet längre, för du ligger som ett jävla barn och bara krampar, sa han. Det är för att epilepsi, sa den jävla hora. Ja. Slittade fram kniven, sen fick jag en sån fotbollspark då. Så det hade svartnat. Jag fick ett EP då med. Då ringde en ambulans som var tvungen. Då höll jag på att rydda nacken av mig själv. Nej, jag gör ju så när jag får EP. När jag får stora EP. Men du sa att du skulle komma på avgiftning nu, sa du, eller? Ja. När blir det då, sa du? Det blir nog idag. Ja. Jag ska ringa min sus idag i alla fall. Åkte du inte dit igår? Nej. Det verkar det så. Nej. Jag fick ju tre i alla fall igår. Två på stan och en där inne låg och sov. När jag var rånad. Han rånade mig. Han ringit ens ambulans. Samma snubba som rånade mig där i förrgår. Men idag då? Ska du upp till sjukan då? Jag vet inte. Jag ska träffa en kompis vid 10, mellan 11 och 10 över 11. Ja. Och sen så ska jag köpa en sak av en billigt och sälja dubbelt så dyrt. Ja, bra gömd. Så jag tjänar pengar. Ja. Ja, sen ska jag upp till avgiftningen. Jag såg ju, var det förra veckan jag var här när de höll på att bråka med dig och försökte få in dig i bilen här? Mig? Ja, men de klarade ju, det var ju då jag bjöd på macka där borta om du kommer ihåg. Honom? Ja, det var ju, då satt ju du och fick så var de inte ens in det? Hade de problem att vika efter bilen? Ja, men han lyckades prata ur det i alla fall. Så jag vet om vi försökte bråka med. Nej, utan han lyckades tala sig ur dem. Då kan han vara sådär, ja. Håll käften. Men de åker så här och kollar så att de inte dricker. Ja. Och sen stannar de till och så... Nej, kör de ut till oss för Husby en gång och då börjar jag också garva. Va? Till oss? Ja, det är mycket på landet. Ja. Jag undrar för att garva. Och släppte av med buss och plaster. Nu kan du gå hem. Bara för att jävla. Snod mina bärsor, men jag fick en, fick jag. Den kan du behöva på vägen, sa han. Riktigt pajasin. Alltså, jag pratade ju lite sist om Kicki, liksom, att förr så var ju ändå snutarna lite, att man kunde ha lite... Dialog. Ja, lite dialog med dem, att liksom, vad fan... Det känns som att fan har blivit värre nu med dem. Alltså, de tror de stävjar det här problemet, men gör de inte på det där viset. Nej, nej.